Alltså vill du inte förstå varför en ung kille tar den vägen, så har du gjort ett aktivt val att du inte vill förstå. Över 300 skjutningar, 135 skadade och 45 döda. Så ser förra årets statistik ut i Sverige, och tyvärr är det här en väldigt aktuell fråga idag. Vi ska prata om det dödliga våldet som bland annat Mikael Damberg har förklarat som en nationell kris. Och han kommer hit om en liten stund för att svara på frågor från er i panelen. Men vad skulle ni säga ligger bakom att unga killar, som det oftast handlar om, idag tar till så här dödligt våld på det här sättet? Vad kan orsaken vara? Om du är uppvuxen i en kultur där mannen ska gråta, där mannen har ett ansvar att inte visa känslor, att hela tiden trycka bort dem, så kommer det ett skede i ditt liv där du istället trycker på en gun och stänger av. Så känslor först och främst, och sen kan det vara... Allt går in på varandra. Machokultur, känslor, psykisk ohälsa, trångboddhet redan när du är ung. Så det är mycket som kan pratas om. Jag förstår. Vad säger ni andra om just det här orsaken? Och det med känslor. Alltså även där kan vi skylla lite på samhället, tycker jag. Eller hur vi alla agerar. Att flickor blir tidigt lärda hur man hanterar känslor. Blir lärda inom liksom känslolivet. Medan män, man diskuterar inte känslor. Man pratar inte känslor med pojkar från så ung ålder. Och då är det klart att om en 20-årig tjej känner sig arg, känner sig ledsen, besviken, då vet hon bättre hur hon ska hantera de känslorna. Och i media så problematiserar vi inte problemet, utan vi bara säger att de tar till vapen. Och då tänker han, sådana som mig gör så. Då är det så jag också ska agera. Khaled, vad säger du? Jag håller med det som har sagts här. Och det är många olika faktorer som gör att de här unga tar till vapen. Många ser upp till Pablo Escobar och Scarface och Gudfadern och de här. Och vill leva det livet. Och då går det åt det här hållet också. Typ att det är coolt att vara. Precis. Sen finns det svensk musik också. Rapmusiken som pratar mycket om droger och vapen och att man ska vara si och så. Varför tror du ungarna ser upp till den bilden och vill vara som dem? För att de här artisterna som är grymma på det de gör kommer från orten också. De kommer från ingenting. Och sen på de här videosarna och låtarna så ser det ut som att de har allting. Som att de mår bra. De har mycket pengar på videosarna. Feta bilar och värsta kläderna. Och de här ungdomarna från orten vill också ha det där. För att de har inte det idag. Ja. Jakob, jag har en fråga till dig. Du har ju erfarenhet både av att möta unga med en kriminell bakgrund, men också att du själv har ett kriminellt förflutet. Precis. Vad ser du för typ orsaker till att unga hamnar i kriminalitet? Alltså jag tycker alla har sagt jättebra grejer och kan relatera till det jättemycket. Och när jag själv tittar på hur jag växte upp och sådär. Och det är precis det där förebilder, att det inte finns en fadergestalt i bilden. Ofta så är det så det ser ut i förorten, att våra mammor är våra pappor också så här. Och sen har vi ett samhälle där det är mycket att man ska liksom ha en viss telefon, ha vissa märken och allt det här. Och mina mamma som bor i ett segregerat område har inte råd med de Canadian Goose och allt det här liksom. Så att det blir ju också det. Och grabbarna på torget, det är inte så att de pratar om baksidorna av det här livet. Så att det är vilseleda ungdomar. Och jag vet ju själv hur vilseleden jag blev i det där. Armana, känner du igen det Jakob beskriver? För du har ju sett typ, folk du känner som hamnar snett eller hamnar i kriminalitet. Ja, alltså det är svårt att bara peka ut en orsak eftersom att det är ingen homogen grupp. Man kan inte säga att en sak för alla, utan det är massa olika saker. Det är strukturer, det är allt som ni har nämnt här. Till exempel utanförskapet kan leda till att man hamnar snett eftersom man är inte välkommen till andra sidan. Och det är då det här parallellsamhällen växer fram. Man litar inte på myndigheter, man litar inte på polisen, man litar inte på de andra på andra sidan. Då är det folk som sköter lagarna och alltihopa i området istället som man vänder sig till. Det finns ju de här stora sprickor som har kommit i vårt samhälle. Det är ju som sagt jättestort, ett stort problem. Som det här med vapen och så här, vi måste få slut på det här i tullen och sånt här. Och det ska inte vara så lätt och kunna få tag i vapen idag, så det är lättare att få tag i ett vapen än vissa grejer liksom. Sen den här onda spiralen när man väl hamnar där, det är varför man skjuter, det är ju det, hämndaktioner och det här, det måste finnas resurser för att de som vill hoppa av, att det finns liksom snabba lösningar och få bort
när man ber om hjälp få bort dessa avhoppare och kunna hjälpa på rätt sätt. Mohammed, du jobbar väl som fritidsledare i Hammarkullen, Göteborg. Hur gamla är ungdomarna du jobbar med? 13 år. Vi hade en händelse i Lövgärdet som också i Angered för 2 år sedan. Där en lärare blev skjuten. Vilket inte har hänt så här. Det är väldigt ovanligt att en lärare... Och läraren var från Hammarkullen. Vi från fritidsgården samlade ihop alla. Inte bara Vålmålgrupp utan hela Hammarkullen. Och pratade om vad är det som händer? Varför händer det? Varför händer det han? Och så vidare. Och där var många som grät. Och det är väldigt viktigt. Killarna grät framför alla. Och det är väldigt viktigt att man också låter dem gråta. Så man pratar om det hela tiden. Jag tror det är dags att presentera vår gäst här. Vi ska ha inrikesminister Mikael Damberg som ska få komma upp nu och svara på lite frågor från panelen. Så det är bara att komma upp. Välkommen. Ja. Om du kort kan berätta vilka ansvarsområden du har som inrikesminister när det kommer till det dödliga våldet som vi pratat om. Som inrikesminister har jag framförallt ansvar för polisen, säkerhetspolisen men också räddningstjänsten, alltså brandkåren. Så att allting som har med kriser att göra i samhället men också civilt försvar. Men det är framförallt polisen kan man säga som är ansvarig för. Främst polisen, okej. Tänkte vi kan köpa frågorna direkt. Först och främst vill jag bara fråga om regeringen har erkänt det här som en nationell kris. Jag har sagt att jag ser det som en kris och att jag ser det som ett av vår tids absolut största problem. Alltså, ibland talar man utmaningar och så här, men det här är ju ett stort problem. Det är människor som drabbas, familjer som drabbas. Och våra fattigaste bostadsområden är de som drabbas hårdast av det här våldet men också otryggheten. Jag tänker att i Sverige mördades 2017 43 människor, unga människor. 2018 tror jag var 45 stycken. Så det är verkligen dags att erkänna det som en nationell kris eller nationell tragedi. Och kanske sätta in en haverikommission där experter från skola, kriminalvård, integration, olika myndigheter, socialtjänst får sitta och diskutera det här. Och då experter, inte bara no offense, politiker som tycker massa saker. Och det är väl det som man får väga lite. Jag förstår tanken därför att idag har ju polisen till exempel anställt ganska mycket forskare. De anställer nu en forskningschef, har bjudit in alla lokala socialtjänster runt om i Sverige för att polisen ihop med socialen ska sitta och diskutera hur jobbar vi förebyggande. Så lite grann får man också välja. Tror vi att det här jobbet kan fortsätta att funka eller ska man lyfta bort ansvaret från de som idag har ansvaret? Så att jag är lite så här, men jag delar verkligen bilden att det kommer inte räcka med att polisen finns i de här områdena. Vi tänkte gå vidare till nästa fråga. Khaled hade en fråga till Mikael också. Precis. Och min fråga är, de som oftast dör och de som skjuter är killar 15 till 22 års åldern ungefär. Och bara den här veckan har 4 personer kanske dött, 3 personer dött. Och hur ofta träffar ni de här drabbade människorna, de som bor i de här förorterna? Jag pratar med dem. Men jag träffar ganska ofta för jag reser mycket. Jag tror jag reser nästan 2 dagar i veckan. Då är det inte varje besök inte besök i en förort eller med de som är drabbade. Det kan vara att träffa poliser eller brandmän och sådär. Men jag reser mycket för att få liksom en lokal bild av läget. Men jag tror att ni är lika bra som jag på att svara på frågan om hur man förändrar de här värderingarna. Och det här som ni var inne på alldeles innan jag kom, hörde jag. Liksom förebildskapet och varför tar man till våld? Därför att ärligt talat, man behöver ju inte skjuta någon för att man har blivit, liksom, inte fick komma in på krogen. Det verkar helt galet. Liksom, det är någonting fel i värderingssystemet när man gör det. Men jag tror att den andra diskussionen inte bara talar om de här områdena. Jag tycker vi ska föra mer en diskussion om vilka är det som stödjer de här gängen. Det är ju alla de som festknarkar i Sverige. Som tycker det gör ingenting att handla lite marijuana och lite droger till helgen. Det föder ju verkligen de här kriminella gängen. Som någonstans får bli en diskussion om. Nu får vi sluta och stödja det som föder upp det här. Som drar in unga människor i narkotika och börjar ta vapen och sådär. Så hela samhället måste liksom, även de rika områdena eller liksom folk som bara festar på helgen måste fundera på vad de håller på med. För vi kan inte stödja de här gängen på det sättet. Jag har en annan fråga. Du kom in på det här med polisen innan och du har ju tidigare sagt att 10 000 fler poliser ska anställas fram till 2024. Men när det gäller just polisen så visar bland annat en rapport från Brå att många unga i utsatta områden har negativ erfarenhet av just polisen. Att de som intervjuas sällan ser polisen som just lösningen på det.
Hur ser du på den grejen? Jag tror att det har att göra med att polisen inte har varit så närvarande. Min bild, och jag kan ha fel, ni får rätta mig, men när jag har varit i Järva till exempel nu, så tycker man att när polisen har varit mer, och det är samma poliser som är återkommande, eller i Botkyrka när de är ute på skolor och så här, då byggs det en annan relation. Men när de inte är där och det är inte samma personer, då blir det inget förtroende. Så att det är lite grann också hur man riggar det här och hur polisen är. Inte bara åker in i områden utan finns där hela tiden. De börjar bygga en kontakt. En relation. Vissa anser ju att poliser inte är så här främst lösningen, utan problemet är så här nedskärningar i skolan på till exempel specialpedagoger, kuratorer och skolvärdar. Vad tänker du kring det? Jag tror att det är rätt, att egentligen är det ett socialt problem. Vem förebild, får man vara med någonstans? Har man en roll? Vågar man drömma? Det är det grundläggande problemet, tror jag, varför man lyckas dra sig in i de här miljöerna. Vad kan skolan göra? Skolan är nyckeln. Ta 2 kommuner som har haft jättestora problem. Botkyrka, Malmö. De har haft nästan de största sociala utmaningarna. De har haft 7 år i rad nu stigande skolresultat. Därför att båda de kommunerna har sagt vår viktigaste grej som kommun, det är att fixa skolan. För att om hälften av ungarna går ut utan gymnasiebehörighet så kommer det gå åt skogen för ganska många av de här ungdomarna. Jag tror att det är rätt prioritet. Så det är skolan vi måste fokusera på. Här finns det en ganska bred politisk enighet nu i riksdagen. Men det är 6 miljarder kronor mer till skolan de närmaste åren. Mycket av de här pengarna kommer gå till de skolor som har tuffa sociala utmaningar. Både i förorter men också på landsbygd. Alltså brukssamhällen där man inte vanligtvis pluggar vidare. Bästa. Tack så mycket Mikael Damberg för att du ville vara med. Tack för att jag fick komma. Absolut. Vad tänker ni andra kring just det här med skolans roll i det här problemet? Skolan är väldigt viktig. Ett exempel från Vivalla där jag bor. De valde att stänga ner årskurs 7-9 i skolan just för att det var cirka 50% som gick ut i gymnasiet. Det är ett stort problem för att man pratar sitt hemspråk, man lär sig inte så mycket. Det är mycket bråk och tjafs och sådana saker. Så att det var ett bra beslut tycker jag att lägga ner 7-9 så att de kan komma ut redan i årskurs 7 till andra skolor, lära känna andra människor och få kontakter redan vid ung ålder. Men samtidigt så ska man inte behöva stänga ner en skola heller, utan man borde sköta det så bra att det ska få finnas kvar. Skolan måste i synnerhet fungera för de svaga och utsatta grupperna. För de andra kommer att klara sig på något annat sätt ändå. Och alltså, går du ut 9 utan fullständiga betyg och så har du kanske en ensamstående mamma hemma och sen ser du en väg snabbt in till snabba pengar. Alltså vill du inte förstå varför en ung kille tar den vägen så har du gjort ett aktivt val att du inte vill förstå. För det är verkligen inte konstigt. Så vi måste verkligen fokusera på att sätta de bästa lärarna i de mest utsatta skolorna. Vem är det som inte vill förstå? Är det lärarna då? Jag tänker mest politiker och beslutsfattare som säger att de inte förstår varför en ung kille väljer en kriminell väg i livet. Alltså går du ut 9 utan fullständiga betyg och sen så har vi lärt oss ifrån vuxna sen vi var små att klarar du inte skolan då är det kört för dig. Och då är det inte så att en kriminell verksamhet står i centrum och lockar in dig. Utan det är samhället som trycker ut dig. Och sen står verksamheten bara där med öppna armar. Vad säger ni andra? Mohammed, du jobbar ju till exempel. Du jobbar ju som fritidsledare så du borde ha ganska stark koppling till skolan. Ja, vi har ett samarbete med skolan. De ändrade hela Hammarkullen. Vi har lågstadiet 0-3. Och sen har vi Nytorgsskolan som är 4-9. Det vill säga du slutar vara barn när du går i 3:an. För sen måste du rusta upp dig. Ta på dig din, inte en matchjacka, men ta på dig en lite tyngre jacka. För att spela någon du inte är för att passa in till högstadiet. Så de går i samma skola från 4-9. Vilket jag anser är ett stort problem. Armana, vad säger du kring skolans roll? Jag tror verkligen skolan är nyckeln. Alltså det är där man når de unga. Och jag tänker, det pratas mycket om att ha hårdare tag och så, men ibland räcker det bara med att en vuxen som kan se en och kan höra en. Och som du säger, det behövs pedagoger, det behövs kompetenta lärare och då behövs resurser. Så det är jätteviktigt. Khaled, en fråga till dig. Du som vuxit upp i ett så kallat utsatt område. Vad tror du behöver göras för att förhindra att unga personer mördas? En annan fråga. Vad tycker du om det här ordet, utsatt område, som används ganska mycket? Jag ogillar den väldigt mycket, utsatt område, för att jag känner mig inte speciellt utsatt. De som bor i Vivalla känner sig inte utsatta, utan det är några andra som har det bra som har satt en stämpel på oss. Och sen media gör det större när de skriver det här utsatta området och så vidare. Då blir det en bild också för de här ungdomarna som de ska leva upp till.
att man är från utsatt område och då händer det. Vad säger ni andra om medias ansvar i det här? Jag tänker att media har ju ganska mycket målat upp det som att anledningen till skjutningarna är detsamma. Just för att de använder ordet gängkriminalitet och liksom, alla möjliga ord som de liksom, som en klump. Och de kallar det skjutningar och inte mord. För att inte tappa tittare. För ska vi sitta och se på nyheterna varje kväll och de säger mord på unga barn, så orkar vi inte se det längre. Så det är ännu ett sätt att avhumanisera. Men du har ju drabbats på ett väldigt personligt sätt av det dödliga våldet. För 2 år sedan, 1 februari 2017, blev min storebror skjuten. Och ganska snabbt så började rubriker spotta ut om att han skulle ha gjort dittan och dattan. Och lite som att han var skyldig till att dö. För att han kanske skulle ha begått en kriminell handling. Vad säger ni andra om just medias roll? Hur borde media göra? Jag tror att vi underskattar makten media har. Jag tror att det kan forma folks åsikter om andra områden mycket mer än vad vi tror. Och om man inte dagligen tar sig till de här områdena, men då förlitar ju du dig på medias representation av de här områdena. Och det kan vara människor som är din framtida arbetsgivare, lärare som ska jobba i de här områdena, poliser. Och det formar deras uppfattning och deras inställning, och de får förutfattade meningar om de här områdena. Har inte media en skyldighet att rapportera när saker händer och så berätta vad som händer? De har en skyldighet att rapportera i fina områden också, vilket de inte gör. Där brister de på. Och jag tänker också, jag vill bara lägga till där att media har skyldighet. Först och främst har vi mycket utmaningar i förorterna och så vidare. Och det är rätt av media att ta upp de här utmaningarna, allt negativt som händer. Samtidigt då måste de balansera upp det med allt det positiva, allt det goda som händer i området. Jag tänker när de tar upp det dåliga också från förorten, alltså problematisera det mer och gör det inte till en vardagsgrej att unga människor skjuts. För då blir det vardagsmat för grabbarna som skjuter också, för vi glömmer att de är en del av samhället och de ser nyhetssändningarna, de ser alla notiser om skjutningar. Man borde prata med hur gamla de är, de här offren och sånt där. Det står alltid, de kommer från en gruppering och så säger man grupperingens namn och sånt där. För kriminella är det bara bra. Folk blir mer rädda liksom. Den här grupperingen, och då vill vi ingå i den grupperingen. Vilseleda ungdomar. Så det är media, det är vad som säljer nummer och sånt där. Och de här rubrikerna, maffia, gängmedlemmar, alltså förstår ni, det är hela tiden det där. Så att, men så tänker jag också på det här med de här utsatta områden som han var inne i, inrikesministern, med att det här att poliser anses som fiender när man kommer in på vissa sätt, och han snackar någonting om att bygga relationer. Det är det jag tror på också. Det här gammeldags, det här kvarterspoliser, man går kanske till skolor och fritidsgård och bygger relationer medan man är ung och så här. Vad hade du behövt så här, som ung person för att förhindra att du hamnar i kriminalitet? Nej, det har ju också med skola att göra, absolut. Det är också en röd tråd för man hamnar i ett utanförskap och dras till söka tillhörighet i gruppering och annat. Men jag gick inte klar 9 och så här, och jag hade inga framtidsdrömmar, jag var i hopplös fall, och i skolan gjorde inte det bättre för det sättet, för att de fick mig att känna mig, man skickar bort problemet. Jag hamnade i specialklass, special, allt det här. Så vi måste ju börja någonstans med våra barn alltså. Jag förstår. Linnea, utifrån det tragiska du varit med om, hur tycker du beslutsfattare och politiker hanterat frågan? Inte alls skulle jag säga. Alltså, det är som jag pratade om tidigare. Det är mycket fokus på poliser, lite fokus på själva grundorsaken. Du sa att vi behöver experter till inrikesministern. Vi själva har inte förstått att vi är experterna. Jag är expert på mitt arbete. Jag vet exakt vad jag ska säga till Minimix och området i Hammarkullen. Jag vet exakt vad han ska säga och gör när det gäller människor som är i situationen och ska börja trycka av och hjälpa dem. Linnea ska hjälpa människor som ska föreläsa, gör politiker medvetna. Khalid kör sitt i Vivalla, inspirerar andra områden i Sverige. Förlåt Almana, men du jobbar mycket med ungdomarna. Vi är experterna. Alltså vi måste inkluderas, för vi vet bäst om våra områden. Och varför ska någon som inte har någon relation till det området sitta och besluta om det här området? Det är vi som vet, det är vi som bor där och vi som påverkas av de besluten. Det leder mig in till vår tittarfråga som vi fått in. Och då är det en person som frågat: vad kan man göra som individ för att stoppa våldet? Man känner sig hjälplös. Vad skulle ni säga man som invånare? Vad skulle man kunna göra? Alltså alla måste ju dra sitt strå till stacken för att vi ska få en bättre samhälle. Men jag tycker också att i varje förort och sånt så finns det ju eldsjälar. Det finns de här människor som du pratar om.
Och jag tycker man ska stötta dem. Man ska stötta de här olika organisationer som Fuck våldet, Trygga Sätra, alltså alla de här liksom. Och sen dela tankar med varandra och göra det tillsammans i området. För att det är svårt att göra någonting själv. Man behöver lite folk med sig när man ska göra någonting så stort. Men jag tänker allt som ni sa är jättebra. Jag tänker också så här personligen hur man pratar om de här områdena. Att man säger utsatta områden, man säger områden med potential, att man säger att man inte säger förebyggande åtgärder, för på något sätt indirekt säger man att alla de här kan bli brottslingar, att man säger främjande åtgärder till exempel, att man, alltså hur man själv pratar om sitt eget område. Tack så jättemycket allihopa för ett superviktigt och givande samtal. Grymt. Och tack till alla er i publiken, men dra inte. Stanna kvar, för direkt efter vi är klara så är det er tur att vara programledare. Ni ska få ställa frågor till panelen här så fort vi stänger av kamerorna. Men ja, tack till er. Glöm inte att prenumerera på Tänk till så ni inte missar våra klipp i framtiden. Vi ses snart. Hej då!